Hej, hej, hej! Trevligt att träffa ja, er allihopa. Välkommen! Du är ju journalist, baserad i Sydostasien eh, och du har undersökt effekterna av utvinningen av mineraler till batterier, stämmer det? Exakt. Jag är mm. frilanschef och bor i Manila i Filippinerna och eh, var i februari och skrev om eh, just nickel till, eh, till batterier till elbilar. Och jag har skrivit en hel del grön omställning som det kallas eh, på lite olika andra sätt tidigare också. Um, och, um, en stor anledning till att försäljningen av elbilar har exploderat det senaste årtiondet har att göra med att batterierna just har blivit bättre och billigare på samma gång. Um, idag så kommer det nästan dubbelt så långt på en laddning med årets Tesla Model S om man jämför med årsmodellen från 2014 och batteriet kostar tre till fyra gånger mindre. Uh, det här beror inte på någon teknologisk revolution men på att tillverkningen har blivit smartare och smartast av alla i det här har Kina varit. De har sett till att kontrollera en stor del av brytningen av de tre viktigaste metallerna i batterierna och det är litium som de flesta känner till förstås, men också nickel och kobolt. Uh, men mer än det så har de blivit fullkomligt världsledande, 90-97 kontrollerar de av förädlingen av de här metallerna. De behöver göras om genom olika industriella processer till en form som kan användas i batterier. Och det har de gjort i Indonesien, de har lagt väldigt mycket pengar här på att använda Indonesiens jättestora tillgång av nickel. Det finns gott om nickel och det finns gott om billig nickel där och då har de börjat bygga upp industrier och fullkomligt gjort om en landsände som tidigare var sömnig landsbygd till industriell och gruvmässig trakt. Jag ska se om jag kan dela mitt skrivbord här med en skärm och säga om det är någonting som syns nu. Det ser jättebra ut. Ja, var bra. Här är en bild från nickelbrytning i Indonesien som jag tog när jag var där. Så, så kan det se ut. Nickel är den metall som man kan säga ger batterierna räckvidd. Så ju mer nickel du har i ett batteri desto längre kan batteriet räcka innan du måste ladda det igen. Så det är en väldigt viktig metall. Det finns, på grund av det här så har man också utvecklat batterierna så de kan ha mer och mer nickel för varje år. Um, och uh, för att komma fram till det här, för att, för att nå hit så har Kina riktat in sig på Indonesien för att det är billig malm där. Det är däremot av en väldigt låg kvalitet. Uh, så Kina har öst pengar och hittat nya metoder för att uh, förädla malmen till, uh, till, uh, till batterikvalitet. Uh, men det de har gjort är att de framförallt satsat på billighet och det de använder för att eh, göra, få fram den här malmen till batterikvalitet är att använda kol för kol finns i jättestora mängder i Indonesien. Så genom att, eh, att eh, få fram mycket billig nickel så har vi kunnat tillverka väldigt mycket billiga och bra elbilar. Men det går åt otroliga mängder kol. Indonesien förbrukar mer kol än de någonsin har gjort. Och Det finns också mycket tecken på att lokalbefolkningen har drabbats. Det här är Opin som tidigare levde på fiske men nu har vattnet blivit så förorenat att han inte längre kan leva på det. Så Västvärlden jobbar för att förbättra den här situationen. Dels kommer det nya EU-lagar som säger att man måste redovisa mer om hur till exempel batterier tillverkas. Dels så handlar det också om rena marknadskrafter. Västerländska bilmärken de är väldigt oroliga över att Kina helt är på väg att ta över. Så de investerar för fullt i Indonesiens nickelproduktion för att få tillgång till så mycket nickel de behöver för sina elbilar. Och det här att europeiska och amerikanska bilmärken investerar i Indonesien gör att de kommer att bli exponerade för precis det här. Lokalinvånare och miljöfaror i Indonesien. Och Det tror folk att eh, det här skulle kunna leda till åtryckningar från konsumenter att Indonesien måste eh, tillverka nicklet på bättre sätt. Eh, så vi står här mellan, ska vi trycka på och försöka få ut billiga och bra batterier för att sälja så mycket elbilar som möjligt eller är vi rädda att Kina kommer ta över för mycket av marknaden och är vi rädda att påverkan på lokal miljö och lokal befolkning kommer bli alldeles för stor. Så det är viktiga eh, och svåra val som man har att göra här.